det bästa som har hänt mig faktiskt här på Öland det är ju att jag och min fru förlovade oss 1987, 25 juli på Robinson Crusoe faktiskt. Jag tror ingen visste om det då, utan vi bara stack iväg och sen satt vi på svängarna. Var inte jag med? Jo, du var ju med, men du visste ju inte om det. Då hade du stoppat mig direkt. Så. Ja, det tror jag. Öland och Borgholm för mig är förknippat med i första hand slottsruinen där jag hade ett av mina första sommarjobb. Bland annat på Badrock under 3 somrar. Som var hur stort som helst för mig när jag var 17-18 år. Men sen får man väl säga att man haft väldigt roligt också på gamla goda tiden när Borgholmshotellet var diskotek. När Anna var ung, då var man ju där och firade och festade till riktigt ordentligt på somrarna. Och sen när det stängde så gick man till Snickarpelles och käkade en köttbullemacka. Jag gick windsurfingskola, det skulle man göra på 80-talet. Början på 80-talet, så då lärde jag mig windsurfa här på Köpingsvik och det gick jättebra. Åt ett håll gick det jättebra. Och jag windsurfade, jag hade verkligen vind i segel, det har man ju här på Öland, solen och vindarna. Så. Och jag åkte och jag åkte och jag åkte. Till slut så fick de ju komma och hämta mig med båt för jag kunde inte svänga och segla tillbaka med den där windsurfingbrädan. Det var ju lite snöpligt och pinsamt när man var i tonåren. Men sen har jag fortsatt att vara här som vuxen och jag älskar Öland. Och för de som känner mig väl så det är de här solnedgångarna som är magiska. Och jag tar så mycket kort så hela minnet i mobiltelefonen är fullproppat av Ölands solnedgångar. Mitt bästa Borgholmsminne är 1999. Jag och några kompisar skulle gå ut och ta ett par öl och vi valde att antingen åka till Kalmar eller åka till Borgholm. Vi valde Borgholm och i runda baren på Strand Hotel träffar jag en tjej som idag är min fru. Moralen av detta, åk alltid till Borgholm. Jag ser fram emot Borgholmsjubileumet nästa sommar, men framförallt hamnen som de redan har börjat göra i ordning. Vedkajen och förhoppningsvis Robinson Crusoe strand 2016. Och solnedgångarna här, de är enorma. Så kom och titta på det, ni kommer inte ångra er. Så ni som inte har varit här, kom hit.